Den 80,6, max tid är 86 sekunder. Då ska vi in startnummer 1 som är Nere Ljunggren, lite fri av den idé, lite för hemmaklubben Rådmansö. Hästen heter Concord 3 och sen har vi Lina Kvinnstratt och det är bara Lina jag ser. Så att, ja, du får börja om du vill Lina, så tar vi Linnea sen när hon kommer. Varsågod, M, Stugge B och Vide Fassan, Stavikrupp.